Jag första dagen som lärare. Jag hörde det. Jag är det från apan och syssen åt sig. Min pappa och försök. Samtidigt när Jesus nyss träffade och tigger innan sa det. Undervisa eller bli förnedrad? Ja, det insåg jag från början. Om du bara gör det du kan göra blir du aldrig något mer än det du är nu. Du vet inte ens vem du är. Och vad exakt innebär det, drakkrigare? Nita och kicka. Tror du verkligen det var det den stora mästare Ogoi såg hos dig? En 500-årig profetia för att du kan ägna ditt liv åt att spöa skugga och springa genom dalen och hajfärva kanin? Nej! Ogoi såg något stort i dig bara. Där var vi inte överens. Mer än du kan se i dig själv. En väldig makt och styrka väntar dig. En styrka bortom allt du kan föreställa dig. Det där var chi. Den energi som flödar genom allt liv i världen. Nej, men om du undervisar så kan jag göra såna coola grejer. Att bemästra chi är att bemästra sig själv. Och vi satt ensam i en grotta i 30 år och ställde en enda fråga. Vem är jag? Vem är jag? Jag är glad om jag får 5 minuter innan du börjar. Så småningom, när du bemästrar undervisning. Jag försöker inte förvandla dig till mig. Jag försöker förvandla dig till dig.